Att åka med stavar kan upplevas som det är en trygghet när du åker skridskor. Men försök att undvika stavarna och titta lite lägre skridskoposition, så får du mera ben att sträcka ut. Det finns två olika typer av skridskoåkare som använder stavar. Det finns motionsåkarna som vill bygga en överkropp. De är inte så mycket att göra åt. Håller bara lite avstånd till dem så får de köra sitt race. Men det vi ska koncentrera oss på, det är de som använder stavarna för att hålla balansen. Och där är det grundpositionen som vi ska jobba med, så att de inte behöver den här balanshjälpen. Passa på att åk utan stavar på försäsongen när ni tränar på konstis. Där är det inga sprickor i isen eller stenar eller kottar, så du kan koncentrera dig helt på att hitta din balans utan stavar. Så här håller du ispikarna när du åker långfärdsskridskor, och det här är framförallt viktigt när du åker i grupp. Spetsarna håller du neråt och pikarna över underarmen. Träna att åka utan stavar, det ger mer känsla för själva skridskoåkningen. Tack för att du tittat, så syns vi i nästa kapitel.